kanske läskigaste som finns överhuvudtaget. För det innebär ju att bara stå där och vara där och säga jag är jätterädd just nu. Jag tycker det här är fruktansvärt läskigt. Och visa det. Och ändå göra det fast det är så läskigt. Och det är då som jag kan se i dig det jag känner i mig hela tiden, att jag är rädd. Jag tycker livet är fruktansvärt läskigt, men om inte jag får se det i dig, om inte du visar det för mig, så kan inte jag se att det finns i dig, för att du är så cool. Det är väl inga problem för dig, men om du visar det, hur läskigt det är, om du öppnar upp för det, så känner jag att du och jag, vi har ett speciellt band, du och jag. Och då hejar jag på dig. Och då känner jag att du är som jag. Att du är en person som är som jag. Du är inte någon konstig stjärna eller karaktär eller någonting. Utan där står du och du är som jag. Och därför så kan jag tro på dig. Och därför så hejar jag på dig. Och därför så tycker jag att du ska få det du behöver. Därför att du är som jag. Men om du inte öppnar upp för det, om du är stängd, så kommer jag aldrig att kunna känna det med dig. Utan då känner jag bara, ah, men dig är det inga problem med. Det är, du klarar dig, du. Det ser jag, du är så cool, du är så helt iskall, liksom. Du klarar ju allt. Men om du står där och bara, jag vågar egentligen inte det här, men jag gör det i alla fall. Jag vågar inte heller det här. Jag har mitt band.